Vegard I OL I Aten I 2004. Tar du dem her I Norefjell også, på snøen? Ja, I Aten, det blev ju en klassisk drabbning. Där vi I Sverige, vi liker att slå norrbaggar. Men jag känner nu att jag har en sak kvar I min karriär. Det är att slå Vegard och göra det även på snö. Fantastisk der da. Det herlig at Norge, over Norge slår Sverige. Det viktig. Another happy day at Norefjell Resort. Very close to Oslo. Yeah. Hey, Norge! Woo! Norge! See you next year in Norefjell. Norge, Sverige, 1-0. Special thanks to Estacia for providing this incredible facility. And it's a beautiful day. And we're having a fantastic time. So thank you so much. For